Säger hej. Säger hej till dem. 29. Oh, jag gillar din mur här. Jag gillar din mur. En liten. Passar perfekt mig. Nu är frågan vad man hade tänkt att hitta på då. Det var ju ett tag sedan man var inne på servern ändå. Det var riktigt, eller ja, riktigt, nu ska jag inte krydda men det var väl en vecka sedan. Var det inte det? Sen jag var inne, jag var lite... Alltså, jag var inne i lördags men... Alltså man har såhär, man har spelat riktigt ordentligt typ. Ja, det var nog en vecka. Sist jag lirade så dog jag, ingen armor eller någonting. Jävligt roligt. Men vi kan väl gå och kolla... Kika vart de, eller vad sa du? Du ville titta vart de var då då? Ja, jo, jag vet vart de är. Men vi kan gå dit. Vi kan ta en titt. Har du en minecart på dig? Ja, men jag har en bow. Va? Har du en minecart på dig? Ja, men jag har en bow. Så jag har baked potatoes. Och pilar. Det är allt jag har. Har du iron? Ja, gå ner där under. I lilla mysiga... Ska jag göra två Kallare. Minecarts? Va? Ska jag göra två minecarts? Jag har den på mig. BTV. BTV. Nej, men jag hade faktiskt tänkt på en grej. Jag hade tänkt att börja jobba på en rail här. Alltså i mitt... Alltså... Så att den går här typ. För du vet, i 1.8 så kommer du inte kunna använda enderpearls. För att transportera dig. För att från enderpearls så kommer att... Så kommer det att... de här nya, den här nya mobben vet du. Vad heter det? Det spanas från enderpearls och enderchest. Så du kommer inte kunna ha enderchest. Eller du kan väl ha det, men det kommer ju kunna spanas från dem. Så det blir inte en massa enderpearls och skit. Jag tänkte att vi... Enderpearls är bra ju. Jo, jag vet. Men du kommer inte kunna använda dem eftersom det kommer spana från dem. Och de är jävligt overpowered tydligen, så att... Vad ska man ha dem till då? Vad är det här för någon konstig grej? Jag tror det är typ... Att... Vilken korsning! Ja, det är väl också den här korsningen. Jag inte att leka med. Kom nu! Oj! Nej, men... Nej! Stanna dig! Och så att... Nu med rails också, du kommer åka dubbelt så snabbare också. Dubbelt så snabbare? Dubbelt så fortare. Dubbelt så snabbt. Pass. Lugn nu. Jag går i... MVG sånt. Bra. Fan vad häkt det är jävla... Det går inte bra. Jag måste titta på den här uppsättningen sen. Ja, du kommer kunna åka rail jävligt fort i alla fall. Så det är jävligt nice. Och så vi svängar. Om du kommer för fort i en sväng. Så kommer du kunna, alltså du åker ur den. Fattar du? Men, jag tror du jag kan djur! Ta... En fitt pil kommer att döda sönder mig. Eller slog sönder min kart. Tror du verkligen att de kommer ta bort så att man inte kan teleportera sig? Jag tror inte bara att det är när man landar att det kan spåna en sån då. Jo. Alltså det kommer från dem, om du drar en sån där så kan det komma från. Men jo, det är inte alltid, alltid det kommer. Alltså det är typ en på fem eller sådär. Okej. Ja, vad gör de där då? Slår på William. Jag åkte ur railen, ja. För det var en jävla äcklig pil båge snubbe som sköt på mig. Jävlar, vad har de gjort här? Där var de nytt. Där var de nytt. Jävlar, vad... Alltså jag förstår inte... Båda så AFK. Nej. I farväg står de AFK.
Är det pilar? De håller på att bygga någon träffa. Ja, men gud. Men jävla mycket zombies det kommer. Hej, cheater. Ja, jag är sån. Återregn. Jag har inte hittat någon spån i den här. I den här bygden. Här bort i... Vad är det här då? Vad är det här då? Vart då? Ja, det är bara någon... Det är bara någon farm typ. Jävlar, vad står jag på att jag inte har svärd så kan jag döda dem jävla... Irriterande monsterna. Pumpkin med fönster och... Inte fränt. Va? Det är pumpkin med item frames och fönster. Jaha. En till för dem. Antalet potäter. Ja. Jävlar vad ljudet fuckar upp i Skype då. Det är inte för mig som tur är. Jag måste höja Minecraft-ljuden igen. Men det är typ, det varierar, alltså det blir typ högre för dig och så. Ja men Skype. Det här brusljudet upp igen. Skype är fuckat, det vet vi alla. Ja. Vänta, vad är det här då? Ja, det bara... Det var en utvecklingsstörd pojke som fanns Skype. Ja. Vem uppfann Skype ens? En svensk muck. Vad är det? Varför alltid är det svenskar som kom på saker? För det finns bara tjocka människor i Sverige som gillar att sitta på en sant. Jävla bara och bara. Det är väl en del. Eller så ser de Sverige... ut som stemsites. Sverige är ett nördland. Likbleka och inga muskler. Fast killar måste hitta muskler då. Han måste hitta muskler då men... Oj, vad fan är det här då? Måste man måste lite. Ja, det är klart man måste inte bygga det för. Kan inte se ut som en pinne. Säger jag. Ja, det är klart man får bygga lite. Eller äta sig lite fint. Potatisarmar, så det ser ut som lite muskler. Potatisarmar. Ja, jag ska skaffa inlägg i armarna. Ja. Så här, vad heter det? Vad fan heter det nu? Silikon. Silikon. Implantat. Kan någon svara eller? Filip. Melon. Magma cream. Okay. Rasmus. Rappus. Ja. Det kommer en bit. Ett stort projekt där det. Frågan är om man blir klar. That's the question. Fast det tror jag faktiskt. Jag går tillbaka väl. Fan just det, jag måste hämta min beacon. Eller tog du min beacon? Det gjorde inte det va? Vad fan är min kart? Är det sant? Vad gör du? Min kart är borta. Vad heter ljudet? Jag lånar en kart här. Tack så mycket. Är det blocks? En wire, nej. Just det, man kan ju stänga av vissa block. Ja, men här kommer ju långt. Vad är det här då? Jag trodde det skulle vara en. Det var ju vart. Det här kan man se i en egen bas. Vad är det här då? Ja. Det är efterblivet hus. Det ser ut som... Lähem. Jo, sant. Bara att det är lite mer mörkt. Lite mindre. Ja, vi springer väl härifrån. Jag trodde man skulle komma någonstans. Ja, fan, jag trodde du visste. Vi drar väl upp igen. Ja, hur kommer man? Han har ingen power rail här nere, det är ju smart. Det går inte att ta sig upp igen. Lite efterbjudet. Ja. Men om vi går här då. Så, sitta av fortfarande. Fan, det måste vara nere på bedrock hitan här.
finns då? Pastien. Sen har jag ju Enderdrägget. Enderdrägget. Vad har du? Enderägget. Alltså, missbruka Enderperson nu säger jag bara. Ender, jo men jag lovar, Enderchess kommer också vara sådär. Det kommer... Innan jag tror men... på dig så kommer... Filip. Nej, du har inte jo, alltid rätt. För jag lyssnar ju. Till och med från... Ja, styr men... typ alltid när du kastar en Enderperson. Det är typ en på fem. Så kan du spana sån där. Ja, men så kan du spana från Enderchest. Alltså om du har en Enderchest från, så kan du spana därifrån. Så du måste typ mura in Enderchesten så att inte... Jo, men man kommer fortfarande kunna teleportera sig med Enderchest. Jo, det är klart du kan. Men jag säger bara att det kommer spana sådana från dem. Så att det är inte, du kommer inte kunna missbruka dem som du gör nu. Så här hela tiden. Fattar du? Jag är ingen missbrukare. Då är du en missbrukare av Enderchest. Jag missbrukar heroin. Ja. Ja, det får du inte säga här, Filip. Nej, förlåt. Jag gillar kåda. Du missbrukar av mens. Mens? Vad fan är det? Nej, för fan äckligt. Va? Jump. Vart tog du vägen? Vet du vad jag behöver göra? Jag behöver fixa lite utrustning. Jag har inga tools eller någonting här nu. Jag kan ju ha någonting här. Vart var du dog då? Ja, det var för länge sedan. Jag dog när jag byggde på mur. Och så försvann ja, alla dina saker. Jag stod AFK. Jaha. Jo, det... Jag har en fortune där, en spada, en breaking 3. Ett svärd, looting 3, det kanske inte ska använda. Protection 3. Ska vi gå till muren och titta? Vänta. Kol behöver jag ta fram. Kol! Kol. Just det, jag behöver ta med... Ta med lite sten. Jag har inte byggt klart tornen. Jag tar så att man har lite material här. Ja! Kabel kan jag ta med. If you... Ja. Springer du dit eller? Doses. Nej, men jag kommer en bit då. En hyfsad bit eller vad? Sen kommer, nu kommer jag, vi ska gå upp här och kolla så här. Den jobbiga biten kommer nu. Jävlar. Till berget där, det är en jobbig bit. Men du, skulle du inte ta och börja här även? Börja? Jag ska bygga något här vet jag. Typ här ska jag bygga någonting. Vart är det? Vart då? Här typ. Aj, aj. Du är inte ens efter mig. Jo, jag är här. Hur byggde du tornet? Va? Hur byggde du tornet? Vadå, hur byggde du tornet? Hur byggde du? Man brukar bygga tornet och sen så muren. Jag vet, det blir lite fuckat men... men det är för att muren är så konstigt design. Så att det blir så här, vet du. Jag ska ta bort den här träpelan, ska ta bort så att det kommer att se bättre ut. Vadå, hur menar du? Ja! Nej, men muren brukar ju stå här. Man bygger ihop muren först, ja. Ja, man brukar börja med muren här. Så eller vad det blir. Ja, jag tycker det blir bra ändå. Du gjorde ett väldigt speciellt sätt. Man brukar tornen exakt i hörnet. Jag brukar inte bygga mur, vet du. Här kan man kunna gå in också. Ja, det får...
Var är det? Här inne för att bo. I den lilla rannan här. Kolla här. Där inne. Hej! Kom! Ah. Jag väntar. Så ser vi byggde. Men jag är inte klar, jag ska ju måste göra ju... Ja, det ser lite fuckat ut. Filip? Ja. Har du tänkt? tänkte du någonting när du byggde den här muren? Ja, men den här... Den muren som går dit ska jag baka några block, eller hur? Tornet ska flyttas hit. Ja. Vad gör du då? man brukar ju ha murar. Ja. Vi får titta vad jag blöder lite. För det, man, eftersom muren går in på den här sidan härifrån så borde ju muren på den här sidan. Ja, jag vet inte. Men jag hade mer fått en bild av att muren skulle gå in i båda murarna skulle gå in i tornet. Ja, men det gör den ju om ni kommer här. För då blir ju muren. Ja, men var ska man gå in i tornet då? Sackat. Men. Nu får man anna lite en gång någonstans. Så vi måste alltid riva tornet. Ja, vi kan hitta på någon lösning. Det behöver vi kanske inte göra nu. Nej, inte när du har byggt precis. Precis, det har stått där ett tag. Ska man ha våning här kanske? Vart är det någonstans? Jag bygger lite. Eller... Etage, eller vad man säger. Men... Ja, men det får vi... Vi får lösa det. Får titta över det senare. Jag tänker inte flytta hela jävla muren. Nej, det känns lite jobbigt. Men om man kollar så här så ser tornen ändå, alltså... Det är när man står från andra sidan. Det ser konstigt ut. Fattar du? Ja, men... Torn brukar ju. Annars kan man ju ha en trappa upp bara härifrån, upp till muren liksom. Man behöver ju inte kunna gå in i tornet. Nej, det är sant. Vi får fixa till den. Men här får du väl höja en ett snabb till. Jag tar lite break. Så du höjer, så det får bli en cobblestone-mur här nere så vi fixar några detaljer här. Ja, precis. Jag tar ett break. Men jag tänkte bygga på en rail som ska gå igenom här. Genom muren, eller ovanför muren så ska den gå igenom hela staden. Typ rakt bara. Så kan man gå av typ så här. Jag tänkte på att man kommer inte kunna använda underpearl så mycket så att... Så kan man åka riktigt fort med rails. Så att... Kommer gå fortare än att springa runt och... Jag skulle nog tycka det var coolare om den gick. Om du gick. Om du fattar det här. Nu kommer. Så inte... Railen går nej, igenom som en... Nej, den ska gå lite ovanför tycker jag. Så att den inte stör. Ja, men... Nej, men lite balt eller lite käckt kanske man säger. Jag vet inte. Om den gick efter berget så här. Att man... Så kan man gå alltså... in i berget typ. Eller vadå? Nej, men att man bygger den runt berget så ser det lite coolt ut så här. Istället för att den går en rak rail igenom i stan. För att det ser då måste du svänga hela tiden. Jag vet inte. Det blir råjobbigt. Nej. Du måste inte svänga hela tiden. Nej, den kan ju svänga fast den går rakt. Man kan ju ha så här sido. Om man tar sån här rail och så gör man zigzag så blir det rakt. Det är fett jobbigt att åka zigzag. Det är ju råstörande. Ja. Vi kanske inte behöver ta den nu. Jag tyckte det skulle se coolt ut, annars ser det ut som en...
Jo, man kan väl hitta bra design typ. Så att det ser lite bättre ut. Så att, men ja, vi får väl avsluta. Eller paus i Det är alla fall. dags för Jag måste fixa lite grejer. Så att, ja du Filip. var min idé. Kanske Ha ska en trevlig fundera på dag. det.